Sådär, nu är vi redo. Nu kan vi ta vår lilla modelleringsövning. Jag ska visa er, tänkte jag, hur jag sitter och modellerar en databas. Det är väl en sanning med modifikation, för jag kan tänka mig att sitta och modellera jättemycket på en sån här databas. Jag kan ta den då som sitter i chatten och tycker att detta är jätteroligt och har någonting att titta på samtidigt. Kan ha den. Den är inte totalt klockrent. Den ska fixas till lite. Men det är lite datat därifrån som jag kommer använda. Så jag ska modellera denna nu. Tiden som är kvar. Ska vi se hur långt vi kommer. Vi har enligt kokboken så har vi 10 steg som vi ska följa. Vi ska följa stegen bara för att det är bra träning. Och troligen även när vi blir duktiga sen så kommer vi märka att ibland så blir det lite lättare att vi jobbar strukturerat, ordning och reda, stegvis när vi modellerar stora saker. Även om de kanske känns att det där hade jag ju löst jättelätt. Nu ska jag bara se här, för jag har nämligen en text som jag ska behöva. Jag måste ha, vänta lite, ge mig en sekund. Nej, Berg, jag har så många modelleringsövningar. Nu ska vi se. Den tror jag tar. Så. Och så ska jag göra så här nu. Jag ska ta och modellera där. Och jag ska göra det utifrån den här texten som jag har här. Den är lite större än den texten som ligger i den där lilla övningen. Så vi får en liten större databas. Så. Jag tänker faktiskt modellera det här i texteditorn. Kan jag göra den lite större? Kan jag göra så? Kanske till och med kan... lite kanske jag nästan kan slänga upp den på helbild. Det gör inte så mycket. Den där behöver vi inte ha. Vi kan lika gärna ha den så här uppe. Det gör inte så mycket. Så! Då tänker jag köra de här stegen. Jag har preppat den här filen så att den innehåller beskrivdatabasen i text. Skriv ner alla entiteter och så vidare hela vägen ner till 10 och skapa den fysiska databasen. Och så ska jag försöka hålla mig lite här, för att när man modellerar databasen så är det lite som att bryta upp en textmassa i olika delar. Och nu har jag redan gjort det här. Normalt när man får en sån här textmassa så brukar den ju liksom vara uppbruten så här och alla liksom saker står om vartannat. Det är inte strukturerat eller ordning och reda eller någonting sånt alls. Så det första jag gör när jag läser den här stora textmassan är att försöka bryta ut saker och få lite ordning i det. För att jag vet ju att de här sakerna ska in i en databas. Kan jag redan i texten börja organisera ner det så är det ju liksom ett bra steg då. Ja. Så nu har vi alltså en modellering. Vi ska modellera ett bibliotek. Biblioteket lagrar böcker och har en databas för alla böcker. Jajamensan. En bok. Vi vet vad en bok är. Den som man håller i handen. Det har något ISBN-nummer, titel och en författare. Varje bok är kategoriserad i en eller flera kategorier. En kategori kan ha många böcker. En kategori av vissa data som vi ska spara. Sparas också lite detaljer om författaren. Göra ännu större till och med. En författare kan skriva många böcker och en bok kan ha många författare. Så jag hittar ju i den här texten så ser jag ju så. Vissa saker behöver jag spara undan. Andra saker i den här texten har med relationer mellan det jag sparar då. Och så finns det någon som publicerar böcker och så har vi lite data om det. Okej, ja, men då börjar vi någonstans. Och det första jag skulle göra där då, det skulle vara utifrån det här. Och nu tänker jag sitta här lite, jag ska visa lite en finare bild på det också. Men egentligen så tycker jag faktiskt att man kan modellera rätt så mycket här. Bara rakt upp och ner i
textmassan. Publisher, author, category, book, är det dem? Library, nej. Library är biblioteket i hela databasen, så det tänker jag inte spara någonting om. Utan jag har dem här då. Och om jag nu ska ta dem och strukturera upp dem lite snabbt och lätt. Då har jag boken som har ett ISBN, den har en titel och den har en author. Okej, okay. Ja, men då skriver jag ner det. Ner med det bara lite snabbt och slarvigt. Vi har en kategori som har en name, description, ID. Ja, men hang på. Det står ju allting i texten vad jag ska ha, så jag kan ju bara köra på. Author verkar vara någonting som jag ska spara här. Author. Och tittar jag där uppe så är det name, age, birth, country. Där va? Vi sparar undan det där. Och så har vi någonting som heter publisher. Publisher, och så sparar vi ner om den. ID, name, country. Jättebra. Så, där har jag ju faktiskt. Titta. Det ser nästan ut som 4 tabeller. Det gör det ju. Men just nu kommer vi ihåg entiteter med attribut som vi lyckas lyfta ut i texten då. Nästa steg är ju att plocka fram de relationerna som finns. Och då tar jag och lånar här uppifrån. För jag vet ju att den här datan finns i texten. Jag kan faktiskt göra så här, kan jag göra så. Så får jag ner alltihopa, slipper jag hålla på och scrolla så mycket. Så, då ska jag bara ha relationerna. Där har vi bara 3 relationer. Kan det vara så? Eller glömde jag någon där uppe nu? Vi ska se. Vi tar så här. Vi tar den här första. Så. Bok. En bok är kategoriserad i en eller flera kategorier. En kategori kan ha många böcker. Så, då har jag en relation mellan en bok och en kategori. Okej. Ja, men det blir jättebra då. Det känns bra. Sen hade jag någonting med en författare, va? Då tar vi och gör om den till en relation. En författare kan skriva många böcker. Och varje bok kan ha en eller flera författare. Okej, okay? Då har jag en relation där mellan dem. Och så har vi då en publisher. En publisher publicerar böcker. Och varje bok har en publisher. Det ser ut som att jag har 3 relationer i den här. Nu har jag inte riktigt gjort den i en matris, men jag har lyft ut all information som jag känner ur texten som har med relationerna att göra. Hopp! Då får man ta och rita det där då. Nu kan vi börja rita. Då gör vi det. Men eftersom jag redan har ritat idag ska jag inte sitta och rita, tänkte jag. Men vi kan se om jag förstorar den här. Då ska jag bara ta och scrolla ner så kan vi ju se om det där är en ritning som vi tycker känns. Se om jag kan få upp lite. Då någonting. Kan vi bara kika på denna lite då? För då skulle detta vara fjärde steget. Vi ska bara rita ut entitet. Vi har ju publisher, book, author och kategori. Vi bara slänger ut dem pang på. Vi har kategorierna. Vi har också de olika attributerna. ISBN och titel och lite ID på kategorin och namn och beskrivning. Så allt det här kan vi bara plocka ut från texten till att börja med. Ja, nu ser jag ju faktiskt att där står ju birth date. Men egentligen, så visst var det så att jag hade en ålder där. Visst var det så? Age. Visst var det en ålder. Men vi sa ju någon gång förra veckan att en ålder är någonting som är derived. Det är någonting som vi kan räkna ut. Så då gör vi den lite så speciell.
Den behöver vi inte lagra, för vi lagrar birthdaten istället. Vi pratade lite om det förra veckan, gjorde vi. Så där har vi ju egentligen då en första variant av hur det ser ut. Författaren skriver böcker. En bok skrivs av en författare. När jag gör relationen så måste jag fokusera på en riktning, den riktningen som känns huvudriktningen. En bok kategoriseras i en kategori. En kategori kan innehålla många böcker. Vi kan ta den sista med. En bok publiceras av en publisher. En publisher publicerar många böcker. Och så får jag fixa den ordningen då. Bra! Då har jag ju egentligen mitt första steg när jag ska rita ut detta. Nu gör jag bara en stor checkbox där. Klar. Så. Sen ska vi då lägga till någonting som heter kardinalitet till de här diagrammen. Och då skulle vi ju egentligen kanske använda, vad har vi för kardinalitet på de här relationerna? Vad är det för relationer vi har? Då kan vi faktiskt ta och tjuvträna först. Varje bok är kategoriserad i en eller flera kategorier. Så bok till flera kategorier. En kategori kan ha många böcker. Där är det ett många till många förhållande. Jag brukar skriva en till M. Många till många. Och kör vi ner här och så tittar vi vad det här kan vara för någonting. En författare kan skriva många böcker. Då har vi författare till böcker många. Varje bok kan ha en eller flera författare. Så varje bok har flera författare. Då har vi ytterligare ett många till många förhållanden. Okej? Många till många förhållanden. Och det sista, en publisher publicerar böcker. Publisher till böcker är ett till många. Varje bok har en publisher. Men där har vi en etta då. Aha, så den här i alla fall, den var lite annorlunda. Då har vi ett till många förhållanden. Så om vi tar det och sen går vi tillbaka till våra diagram och så ritar vi om det. Där ritar vi om det. Så kan vi sätta då den här kardinaliteten på relationerna som säger att author till bok är ett många till många förhållande. Bok till kategori är ett många till många förhållande, en till en. Och publisher, mellan bok och publisher så har vi ett till många. Där publisher kan ha många böcker publicerade, men varje bok publiceras endast av en publisher. Okej, då har vi fått in det. Bra. Då kan vi kila ner lite och sen så gör vi allra sista delen i den konceptuella modellen. Ja, nu gör vi det. Det var klockan är så. Då tar vi den allra sista delen i den konceptuella modellen. Och nu ska vi lägga till attribut och kandidatnycklar. Och då tar vi och ritar på. Och nu scrollar jag ner, för jag har ju någonting som är lite färdigritat. Kan vi se hur den här ser ut. Då ska vi se. Det som är nu då främst ändrat, det är ju här ute i. Där har vi agen, ja, där har vi namn på författaren och där har vi lagt till ett ID av någon anledning. Ett ID som också är understruket, vilket säger i detta läget att det här är en kandidatnyckel. Tittar vi på boken så har vi ett ID lagt till. Jag vet inte om ID fanns innan. Jag får nästan scrolla upp och titta. Nej, bok fanns inget ID. Så då har vi tänkt oss, om vi sitter här och tänka. Ja, men ska jag ha ISBN som en kandidatnyckel? Ja, men det kan jag ha. Men kanske vill jag också ha ID. Jag kan inte riktigt bestämma mig. Så jag lägger till ett attribut för ID. För jag känner, om jag nu har jobbat med databaser så vet jag att ibland är ID bra att ha. Ibland ska man undvika det. Men i detta fallet så vill jag nog gärna lägga till det. Så då har jag två kandidatnycklar på böcker. Går jag till kategorier så har jag, där har jag ett ID på kategorin som en kandidatnyckel, men även namnet på kategorin skulle kunna vara en kandidatnyckel. Då kommer jag ju få bestämma det här senare, i nästa steg till och med, nästa, vilken nyckel jag ska ha. Och sen då har vi här, publisher, där har vi ett ID på publishern och namnet.
tror man att namnet på en publisher skulle kunna vara unikt? Ja, men kanske. Företagsnamn eller någonting. Inte klockrent unikt kanske. Men i en viss domän skulle det kunna vara unikt. Så det kan ändå få vara en liten kandidatnyckel där. Och sen har vi lagt till här, lite oklart, var det här publiceringsåret ska höra hemma. När man publicerar en bok ett visst publiceringsår, ett visst år, vad ska det vara? Ska det ligga hos boken eller ska det, nu ligger det här på den här relationen, så man kan faktiskt ha attribut som är kopplade till en relation också. Så, nu har vi egentligen gjort hela den konceptuella modellen och det är ju så långt som kursmoment 3 sträcker sig då. Men jag tänkte att vi skulle ägna den sista delen av att försöka ta oss ett steg vidare här då. Och kika på hur man kan modifiera IR-diagrammet för att det ska mappa ihop i en relationsmodell. Så den stora stegen nu, man går från den här bilden där vi ritar de här entiteterna, attributerna, relationerna. Då ska vi ta hela den här modellen till det som vi kallar en logisk modell. De stora sakerna som man gör då, det är att man bestämmer sig för att det här ska vara en relationsdatabas. Och då har man vissa begränsningar på det. Ja, det är egentligen det vi bestämmer. Vi ska gå till en relationsdatabas. Och då brukar vi rita det här på ett litet annorlunda sätt gör vi. Nu ser ni att i mitt ritprogram här så använder jag IR-modelleringen. Men där finns också en databasmodellering som ser lite annorlunda ut. Och vi ska se om jag inte har den här nere kanske. Så här har man då med tabeller som ritas så där. Och så har vi då också kopplingarna mellan olika tabeller. Så. Och då har jag tagit den ritningen, skissen som är ovanför. Och så har jag ritat om dem då. Ska vi kalla det? Ja. Men man kan ju, det där ser ju ut som tabeller. Man får väl säga det då liksom. Så då ritar jag om dem. Och nu heter ju entiteterna. Och sen så slänger jag in då vilka olika attribut som de är. Så jag bara, i det här första steget så har jag bara tagit. I det första steget så har jag bara tagit attributen och tabellernas namn nu då. Sen har jag inte funderat mer på nycklar och sånt. Jag tänkte jag skulle ta det i nästa steg. Och så har jag ju då också de här relationerna. Så bok till publisher är ett 1-1, 1-1. Bok till kategori. Det är ett många till många. Bok till författare ett många. Och då har vi en grej som är jättevanlig i databassammanhang när man modellerar. Och det kommer ni också märka nu när ni går ifrån er konceptuella modell in i den logiska modellen. Och det vanligaste modelleringsgrejen är att bryta ner de här många till många förhållanden. För det fungerar i en konceptuell modell. Inga problem. Men när vi går in i en relationsmodell, en logisk modell, relationsmodellen, relationsdatabasen, så finns det inte stöd för att göra många till många förhållanden i en sån här databas. Så då måste vi bryta upp dem. Och då gör jag det, och där, vi är fortfarande kvar i det här steget. Då. Nu finns det finns fler saker som inte funkar i en relationsmodell, men jag kommer bara fokusera på de här. Många till många förhållanden idag. Så då tar vi och ritar om den här. För varje många till många förhållanden. Så bryter vi upp det. Ska bara se om jag kan. Varför kan jag inte. Jag ska flytta den här då. Ska jag flytta den så att jag inte stör den. Så. För varje många till många förhållanden. Bryter jag upp den. Med något som jag kallar en kopplingstabell. Och då får jag, som vi ser här mellan bok och kategori, det var ju ett många till många förhållande.
Då får jag en kopplingstabell och ett enkelt sätt att namnge kopplingstabellen skulle kunna vara bok till kategori. Bok till kategori. För den ska alltså finnas där för att länka samman en viss bok med ett antal kategorier. Vi ser också att på den andra sidan där vi hade författare till bok som var ett många till många förhållanden så gör vi samma sak. Det är ett systematiskt arbete är det för att bryta ner alla många till många förhållanden till en kopplingstabell som löser upp det. Så vi har offer till bok och då har vi gjort en kopplingstabell. För att förenkla så är det bok till offer som kopplar ihop den här då. Så. Men var det väl egentligen inte mycket mer som behövdes göras i detta läget då? Publisher var ju inget konstigt utan det var ju ett till många förhållanden. Och det kan vi fixa in i en databas här då. Så. Jag tror väl kanske att nu behöver man ju ha lite förståelse just de här hur man jobbar med de här uppbrytningen och även hur det ska liksom fungera på riktigt. Lite så va? Men det är på detta sättet man bryter upp ett många till många förhållande med en sån här liten kopplingstabell. Tror lite att jag kan vara nöjd med just uppbrytningen så där. Jag kan ta sista steget i den här logiska modellen. Sen så skulle jag gå vidare och göra SQL-delen. Jag kan spara den till nästa gång faktiskt. Hur vi tar den här logiska modellen och skapar SQL. Det kanske inte är den svåraste biten heller. Den svåraste biten är nog nu när man tar från den konceptuella till den logiska och bryter ner den då. Men innan ni gör det så ska ni ha påbörjat kursmoment 4 och då ska ni också ha tittat på föreläsningen som förbereder er för att göra detta. Den tar upp alla delarna som man behöver jobba med då. Men vi kan titta på den sista så vi har någonting i alla fall. Och den är ju lite så. Jag ska scrolla ner för jag tror den ligger här nere. Här har vi den. Jag ska bara flytta på den lite så att den inte blir störd av någonting. Och relationerna i den här blir samma som vi har innan. Men nu så har jag då dykt upp lite för att se vilka delar som ska vara nycklar i den här då. Och då behöver jag tänka på primärnycklar. Jag behöver tänka på främmande nycklar. Och när vi nästa vecka, för det ska vi göra nästa vecka. Vi nästa vecka tar den här databasen och implementerar den med SQL och vi lägger till constraints för primary key och foreign key. Så ska vi se hur vi tar den här hela vägen och gör en riktig databas som vi till och med kan lite leka runt med då. Men just nu så har jag bara ritat in här i publisher så har jag mina attribut och då har jag ID där. Och då har jag sagt att ID är en primär nyckel. Så har jag klickat i den där. Japp. Hade jag inte fler attribut. Namn. Den har jag sagt att den var inte null. Får den inte vara. Men att den var unik. Kan man ju diskutera om namnet på en publisher är unikt eller inte. Men i min värld var det tydligen det här. Vi kan titta på offer. Då kan vi se att då har vi en ID på offern som gör den unik. Okej, ja. Då var inget annat som gjorde den unikt. För boken så har jag valt, ID då istället för ISBN. Och det kan vi nog se lite tydligare varför man kan göra det som ett val. När vi ser vilken SQL-kod som blir för att skapa de här tabellerna i nästa steg. Så då får vi fundera lite på vad är det som är mest effektivt när man jobbar med en databas. Var ska man skapa nycklarna? Vad är mest lämpligt som nycklar?
Men då har vi satt ett ID där med. Det blir väldigt mycket ID, för även attributet här blev ett ID. Skulle man kunna tänka sig namnet på attributet som en nyckel, men jag har satt att den är unik istället. Den är unik där. Men jag väljer att inte ha den som nyckel, och det kan vi också klura lite på då när vi ser SQL-koden. Och i de här två kopplingstabellerna då, så nu ska vi se. Så är faktiskt, nu vet jag inte om jag kan markera båda två, men de här två, bok-ID och kategori-ID, de blir tillsammans en primärnyckel i den här tabellen. Samtidigt så kommer de då vara främmande nycklar, som kategori-ID kopplas upp till det här ID:et och bok-ID kopplas upp till det där ID:et. Vi har främmande nycklar och vi har en kombination av två kolumner som blir en primärnyckel. Men det där får vi nog ta och pausa med, för det där blir nog mycket tydligare när vi når nästa vecka. Som planen är att vi ska ta den här och lägga ner den i SQL och göra en riktig databas av den. Och jag tror väl kanske att det där får vara bra för dagen. Backar vi tillbaka, nu blev det ju inte så mycket text här, det blev, men vi får ändå göra en checkbox i den där lådan, och vi får göra en checkbox i den där lådan. Vi har ändå gått igenom dem och vi har ritat, och vi har också gjort en checkbox i den där lådan, vi har gått igenom och ritat. Sen är väl mitt tips då faktiskt att när man börjar inleda och jobba med en databas, så tycker jag att väldigt mycket kan man göra i grundläggande små textdelar. Så se gärna om det är ett sätt som funkar. Annars går det ju bara bra att rita också. Så, nu ska jag spara den och avsluta med att titta på den där, och den ser jättevacker ut. Och sen får det vara bra för idag.